بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Vi fortsätter med vår resa genom profeten sallallahu alaihi wasallams biografi. Och innan jag började lektionen där, jag vill bara nämna en kort grej. Och där, man ska inte glömma, eller man ska alltid bära med sig hur viktigt det är med dessa sittningar, dessa majalis al-ilm, sittningar av kunskap. Man ska inte tänka, det är inte värsta grejen, jag går hit, nej. Det är en stor sak hos Allah subhanahu wa ta'ala. Och därför det nämns i många hadither hur viktigt det är med hilaq al-ilm eller hilaq al-dhikr som det heter, sittningar av kunskap eller sittningar där Allahs namn nämns. Och som profeten sallallahu alaihi wa sallam har sagt, إِذَا مَرَرْتُمْ بِرِيَادِ الْجَنَّةِ فَرْتَعُوا. Om ni går förbi paradisets trädgårdar så njut, sitt kvar där och njut. قَالُوا وَمَا هِي وَعَرَى Vad är paradisets trädgårdar? Och då sa profeten sallallahu alaihi wa sallam, حِلَقُ الذِّكْرِ Sittningar där Allahs namn nämns. Där man gör mycket dhikr. Och att förmedla kunskap är en form av dhikr. Och en annan hadith nämns det av en av sahaba att profeten sallallahu att de satt en dag i en cirkel. Vad gjorde de i cirkeln? De gjorde dhikr och reflekterade över den stora gåvan de har fått av Allah subhanahu wa ta'ala. Att ens kunna bli muslimer. وَمَا مَنَّ اللَّهُ عَلَيْنَا بِهِ مِنَ الْإِسْلَامِ Att Allah subhanahu wa ta'ala har gett dem den gåvan att vara muslimer. För det är den största gåvan man har. Det största du kan få av Allah är att du blir muslim. Så profeten sallallahu alaihi wasallam kom ut bland dem. Och han sa, "Ma ajlasakum? Vad är det som har fått er att sitta i den här cirkeln?" "Qalu jalasna nadhkuru Allah wa ma manna Allah bihi alaina min al-islam." Vi sitter här och reflekterar, påminner oss själva om Allah. Och reflekterar över den stora gåvan Allah har gett oss. Och då sa profeten sallallahu alaihi wa sallam, Allahu, ma adressakum illa dhalik. Vid Allah, det vill säga svär vid Allah. Är det ingenting annat? Finns det ingen annan orsak som har fått er att sitta på det här sättet? Och samlas? De säger, wallahi ma adressana illa dhalik. Wallahi, det är den enda orsaken. Och då sa profeten sallallahu alaihi wa sallam, Ama inni lam ahlifkum tuhmatan lakum. Jag tvingade inte er att svära vid Allah för att jag anklagar er på något sätt. Utan tvärtom. Jibril kom till mig nyss och sa att Allah skryter om er framför hans änglar. Så majalis al-dhikri är en av de viktigaste sakerna man kan göra i sitt liv. Att vara med på dem, att delta, att se till att de har en andel i ditt liv. Och som vi vet från den kända principen i islam att al-qa'ida al-shar'iyya, den kända principen när det kommer till islam att ju svårare en handling är och ju färre människor som gör en viss handling desto mer belönas man för den handlingen. Yani, kolla idag, det är ganska soligt. Jag kör hit, jag ser folk spela fotboll, vissa grillar, vissa kanske har åkt och badat. Det behöver inte vara haram saker. Vissa kanske gör haram, det är en annan femma, men det behöver inte vara haram saker. Men att man väljer bort till och med saker som är tillåtna för att göra det som är rekommenderat eller kanske i vissa fall obligatoriskt för en. När andra saker drar i en, man belönas mer. Man belönas mer. Och det finns väldigt många bevis för den här haditha, den här principen. En av de här hadithen där profeten sallallahu alaihi wasallam säger Ibadatun fil harji ka hijratun ilay. Att dyrka Allah i svåra tider, i tider av prövningar, i tider av fitan. Det är likvärdigt med att man gör hijra till vem? Till profeten sallallahu alaihi wa sallam i belöning. Så det är en stor grej. Och jag ska bara avsluta med en sista berättelse från Imam al-Bukhari, den kända författaren Sahih al-Bukhari, han som författade hela den boken. Han hade en elev som heter al-Firabri rahimahullah. Så han sa att Imam al-Bukhari ämla alaya hadithen kathira. En dag han dikterade många hadither för mig. Det var så det var förr i tiden. Du sitter hos din lärare. Han läser upp de haditherna han har samlat på sina resor från sina egna lärare och så vidare. Sen reciterar han dem för dig. Så han sa ämla alaya hadithen kathira. Fakhafa eller fakhashya malali.
han dikterade många hadither för mig. Och han blev rädd till slut att jag blev uttråkad, jag blev trött. Så han ville, du vet, motivera han. Och inte få han att känna sig att han är trött eller uttråkad och så vidare. Han sa till honom, Tib nafsa, känn dig glad, känn dig stolt. Du ska må bra. Varför? Han sa, för inna ahl al-malahi fi malahihim. De som har olika hobbies eller de som slösar sina tider och så vidare, de gör sin grej just nu. Och ahl al-sina'at fi sina'atihim. De som har yrken, de som jobbar med saker, snickaren, skräddaren och så vidare, de jobbar med sina saker. Och ahl al-tijarat fi tijaratihim. De som gör affärsmännen, de som gör business, de gör sina affärer just nu. Och anta ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam wa ashabi. Men du, Firabri, du är med profeten sallallahu alaihi wasallam och hans följeslagare. Varför? För det är det de gör. Det enda hadithlade gör är säga haddathana, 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 qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Profeten sallallahu alaihi wasallam har sagt. Det är det deras liv cirkulerar kring. Och därför är det är som att de är i sällskap med profeten sallallahu alaihi wasallam och hans följeslagare. Och det är det vi är just nu. Vi lär oss, vem var profeten sallallahu alaihi wasallam? Vad gjorde han? Hans akhlaq, de uppoffringar han gjorde, det han lärde till sin umma, hur han var i hemmet, hur han var med sina följeslagare, hur han var med barn. Allt det här finns i profeten sallallahu alaihi wasallams biografi. Vi har kommit till den delen där sanningen kommer till profeten sallallahu alaihi wasallam. För att sist vi sa att när han närmade sig 40 år. Och när profeter närmar sig 40 år, det är då Allah subhanahu wa ta'ala uppenbarar för dem. Och därför säger poeten, وَأَتَتْ عَلَيْهِ أَرْبَعُونَ فَأَشْرَقَتْ شَمْسُ النُّبُوَّةِ مِنْهُ فِي رَمَضَانِ. Att när han blev 40 år så kom profetskapets lys, eller ljus, när Ramadan. Och det här är det som är bekräftat, att profeten sallallahu alaihi wasallam fick budskapet först under Ramadan. Och vi ska lära sig specifikt Laylat al-Qadr, som det nämns i surat al-Qadr. Och det var också en måndag som de lärde säger, baserat på hadithen som vi redan nämnt här, att profeten sallallahu alaihi wasallam har sagt att yawm al-ithnin yawm unzila ilayya, att det är en dag där det uppenbarades för mig. Innan det här var det självklart ändringar i profeten sallallahu alaihi wasallams liv. Bland annat, vi sa förra gången, han tyckte om nu att vara ensam. Och brukade åka upp till berget Hira. För att kunna reflektera över Allah subhanahu wa ta'ala skapelse, över syftet med livet och sådana här viktiga frågor. Och det som nämns, det fina med Hira är att vissa lärde nämner, jag har inte varit där uppe faktiskt, men det nämns att när du sitter där, du har en ganska bra, speciellt när det inte är byggt, att du har en ganska bra överblick av Kaaba. Så du ser ner på Kaaba när du sitter där uppe. En annan sak var att han fick det som kallas sanddrömmar. Och det här skedde ungefär 6 månader. En period av 6 månader innan det att Jibril kom till profeten sallallahu alaihi wasallam. Han brukade se drömmen på natten och sen på morgonen när han vaknar, det händer precis som han drömt. Och sann drömmar är en del av profetskapet. Som profeten sallallahu alaihi wasallam har berättat, innahu lam yabqi min mubashirat an-nubuwwah illa ru'ya salihah yaraha al-muslim aw tura lahu. Att det finns inget kvar, det här sa han vid slutet av hans liv, att det finns inget kvar av profetskapet förutom en sann dröm som en muslim ser eller någon annan ser åt den personen. Så det är en form av wahi, det är en form av uppenbarelse. Och därför det är allvarligt, man ska inte leka runt när det kommer till drömmar. Och man ska inte bara säga jag tror och spekulera och tänka ja, men du såg en orm, det kan betyda sid utan kunskap, det här är farligt. Varför? För nu du talar om wahi, du talar om uppenbarelse om det skulle vara en sann dröm. Och därför den kände imamen, Imam Malik rahimahullah, när han frågade om det här och sa folk gör si, folk gör så, han sa ska man leka runt med profetskapet? Ska man leka runt med profetskapet? Så det är en allvarlig sak. En annan sak som, eller förlåt, varför händer de här sakerna innan profeten sallallahu alaihi wasallam får budskapet? Ett, för att vi förbereder honom.
förbereda profeten sallallahu alaihi wasallam. Nu han ska vara i direkt kontakt med en ängel som kommer ner med budskap från himlarna, från Allah subhanahu wa ta'ala. Och det här kräver en viss form av beredskap, en viss form av spirituell och även fysisk kapacitet att man klarar av det här. Och därför Allah subhanahu wa ta'ala förberedde, och vi såg genom hela den här resan tills nu, profeten sallallahu alaihi wasallam har förberett för profetskapet, för att han ska vara sändebudet. Han vallar får, han gör det ena, han gör det andra. Det är han som hjälper till att bygga om Kaaba, och det är han som placerar stenarna. Alla de här sakerna bygger upp till någonting, och det är nu det börjar. Så profeten sallallahu alaihi wasallam är en dag i Ghar Hira, som vi har sagt, grottan Hira. Och egentligen det är faktiskt Aisha radiyallahu anha som återberättar vad som egentligen hände. Och bland de som har återberättat från Aisha är Imam al-Bukhari i hadith nummer 3 i Sahih al-Bukhari. Om ni öppnar Sahih al-Bukhari nu och ni kollar hadith nummer 3, där finns en väldigt lång hadith där Aisha radiyallahu anha detaljerar exakt vad som hände när profeten sallallahu alaihi wasallam fick budskapet första gången från Jibril. Hon säger: "Awwal ma budi'a bihi Rasulullah, awwal ma budi'a bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam min al-wahy ar-ru'ya as-saliha." Det första profeten sallallahu alaihi wasallam fick i form av uppenbarelse är sann drömmar. "Fakan la yara ru'ya illa ja'at mithla falaq as-subh." Han brukade inte se en sann dröm, en dröm förutom att det stämde in exakt så som han drömt. ثم حبب إليه الخلاء. Efter det så började han tycka om att vara ensam. فكان يخلو في غار حراء. Han brukade vara ensam i غار حراء, grottan حراء. فيتحنث فيه. فيتحنث فيه. التحنث är att han dyrkade Allah där på ett sätt. Och det är att han brukade följa al-hanifiyyah min millat Ibrahim, min din Ibrahim alayhi salam. Han brukade följa den sanna tron som profeten Ibrahim alayhi salam kom på, som är att man vände sig bort från alla avgudar, alla statyer, allt som dyrkas vid sidan av Allah, och vände sig endast till Allah subhanahu wa ta'ala. Det här var det han gjorde i Ghar Hira. طيب. Sen han brukade vara där vissa nätter och gå tillbaka, sen gå tillbaka till sin familj för att han har slut på mat, och fylla på för att sen gå tillbaka. Och så här gjorde han. Och tillfället när han brukade göra det här var under vilken månad? Vilken månad? Ramadan. Det var under Ramadan han brukade göra så här. Hatta ja'ahu al-haq. Tills att sanningen kom till honom. Vad betyder sanningen här? Sanningen betyder den som personen som hade sanningen. Det vill säga personen som kom med sanningen, alltså Jibril alayhi salam. Jibril kom till profeten sallallahu alaihi wasallam i Ghar Hira. Och en annan riwaya, hon säger hatta faji'ahu al-haq. Att sanningen överraskade honom. Sanningen överraskade honom. Överrumplade honom. Varför? För han var inte beredd på att bli en profet. Wa ma kunta tarju an yulqa ilayka al-kitab. Du hoppades inte, eller du förväntade inte dig att boken skulle komma till dig. Så han överraskades. Och sen ingen sa till honom iqra, läs. Och han sa ma ana biqari. Ma ana biqari. Jag är inte en person som läser. Vad betyder det här? Det betyder att profeten sallallahu alaihi wasallam inte kunde läsa. Profeten sallallahu alaihi wasallam inte kunde läsa eller skriva. Som det nämns i Quran, an-nabiy al-ummi. An-nabiy al-ummi, den analfabetiska profeten. طيب, vi ska lära sig här. Det här är en klandervärd egenskap. Det vill säga att det är en dålig egenskap när det kommer till vanliga människor. Och därför en person ska lära sig läsa och skriva. Att lära sig läsa och skriva, speciellt i dagens värld, det är något som är så här, det är självklart. Så? طيب. Men de ser hos profeten sallallahu alaihi wasallam, det är inte klandervärt, utan tvärtom, det är prisvärt. Varför? För det visar på att han verkligen är ett sändebud från Allah subhanahu wa ta'ala. För ingen nu kan komma och säga vad. Han har läst från andra böcker och nu har han försökt göra samma sak hos araberna. Han hade andra källor som nu han håller på att översätta till arabiska för att sen påstå att han är profet. Nej, varför? För vi ser att han kunde inte läsa eller skriva.
Och profeten sallallahu alaihi wasallam, alltså för att komma med det profeten sallallahu alaihi wasallam kom med, du var tvungen att ha ett gigantiskt bibliotek på den tiden, och det hade varit något som var känt. Tänk er om profeten sallallahu alaihi wasallam var känd för att vara en person som var lärd, som kunde läsa och skriva, hade ett enormt bibliotek hemma och hade tillgång till massa böcker från forntida generationer. Hur enkelt hade inte det varit att säga, men hur vet vi att det här är något du har läst eller något som en ängel säger till dig? Men Allah subhanahu wa ta'ala avgränsade allt det där och underlättade för sin profet att bli betrodd på det här sättet, för att han kunde inte läsa eller skriva. Så det är något som är prisvärt just hos vem? Profeten sallallahu alaihi wasallam. Så ingen sa till honom, iqra. Han sa, men Nabi Qara, jag är inte en person som läser. Han sa, faghattani, han kramade om mig. Hatta balaga minni al-juh, tills att jag blev helt typ utmattad, om man säger så. Jag inte kunde andas. Thumma arsalani, sen släppte han mig. Och sen sa han, iqra, läs. Han sa, men Nabi Qara, jag är inte en person som läser. Faghattani al-thaniya, en gång till, tills att han inte kunde andas. Sen släppte han. Sen han sa, igen, iqra. Det är den tredje. Och han sa, men Nabi Qara. Så han kramade om han en tredje gång. Och sen han sa, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Och det här är den första versen som har sänds ned av Koranen. Men varför gör Jibril på det här sättet? Varför kramar han om han så här hårt och behandlar han så här rough, alltså så här hårt? Vissa lärde har sagt att det är för att förbereda honom för allvaret i det som kommer. Det kommer inte vara en lätt väg det här. Det är en väg fylld med svårigheter. Det är en väg fylld med prövningar. Du måste klara av det. Allah subhanahu wa ta'ala säger i en av de första verserna som sänds ned efter det här, efter en annan sura. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Vi kommer att räcka över ett tungt ord till dig. Tungt. Det är inte lätt. Ingen simpel grej i Quran. Ingen simpel grej. Det svåraste uppgiften du kan ha i livet är att vägvisa människor och förmedla sanningen till dem. Det är ett tungt ansvar. Och det är det Jibril visar här. Det här är en lärdom man kan ta med sig. Speciellt den här versen. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Sanulqi alayka qawlan thaqila. Det är thaqil, det är tungt. Al-Quran. Tungt. Och det här måste man ha med sig när man försöker lära folk islam, att det är tungt. Det vill säga, försvåra inte den ännu mer. Och därför en av dem lärde sa det så fint. Jazakallah khair, mashallah. Han sa, Al-Quran thaqil. Fala tithqilhu bisu' khuluqik. Gör inte den tyngre med din dåliga karaktär, med din dåliga moral, med din dåliga sätt att vara, med din dåliga uppförande, med att du ska alltid vara hård, aldrig le mot folk, alltid vara den här som är jättesur. Det här är något som profeten sallallahu alaihi wasallam aldrig var. Han var alltid en person som låg. Och han sa, tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa. Att du ler i din broders ansikte är en form av sadaqa. Vart är vi från den här hadithen idag? Att man ler, att man är glad, att man hälsar på folk. Afshu salama bainakum. Sprid salam bland er. Varför? För det är något som ökar kärleken bröder och systrar sinsemellan. Yani bröder, systrar. Det är något som ökar. Det här är islam. Det är så här vi ska vara. Vissa av de lärda brukade lära sig akhlaq innan de ens lärde sig kunskap. Och vissa mammor brukade skicka sina barn till lärda. Och de brukade säga vad? Ta'allam min adabihi. Lär dig för hans karaktär. Lär dig för hans uppförande. Lär dig hur han är, hur han beter sig. Det är synd, wallah. Varför jag tar upp det här hela tiden? Just det namnet hela tiden, varför? För vissa människor, subhanallah, så fort de blir paxerande, de blir de hårdaste människorna i livet. Aldrig ler, aldrig glada. Det känns som att han har blivit väldigt bitter bara för att han blivit praxerande. Och det är synd. Det ska inte vara så. Varför blir du bitter bara för att du blir praxerande? Tvärtom, du ska vara lycklig. När folk ser det. Det finns människor, du vet, när du ser honom, du vill bli som honom. Wallah, vi hade vissa lärda i Medina. När du såg dem, du tänkte, ja, det här är min förebild. Bara på grund av hur han såg ut. Och hur han förde sig. Han hade sagt ett ord ens.
Men tyvärr, ibland vissa saker, jag har fått dem bakfoten. Man blir paxerande, man ska bli alltid arg. Aldrig le. Tveka på att hälsa på folk. Om han hälsar på dig, du säger tyst, så har jag varit i laget. Sen du går. Varför? Må Allah subhanahu wa ta'ala underlätta för oss alla, amin. Al-muhim. Så, inna sanulqi alayka qawlan thaqila, tungt ord. Det kan tolkas på olika sätt, som vi sa, att det är tungt. Och det är också tungt, som vissa lärda, som Imam al-Hassan al-Basri och Qatada säger, thaqilan ayl amali bih, att handla i enlighet med det. Och därför man måste vara rifqan, snäll. Ma kana rifqu fi shay'in illa zanahu, att man är snäll och är mjuk mot folk, att man inte varje sak som man har mjukhet i blir förfinat av mjukhet. Och tvärtom, varför, så ju hårdare man är, desto mer förfinande egenskap har det grejen du vill kalla till. Så att man måste vara rafiq, man måste vara snäll, man måste vara mjuk, man måste vara ömsint mot människor. Och en annan betydelse också är att det är tungt, det vill säga azima till ma'ani. Kommer med stora budskap, stora betydelser. Och vackra. Och det här är också en korrekt betydelse. طيب. Profeten sallallahu alaihi wa sallam, nu han blir väldigt uppjagad. Skrämd nästan. Så han springer hem. Raja'a biha yarjufu fu'adahu, som den ens i hadithen. Hans hjärta skakade. طيب. Vad gjorde han? Han gick hem och han sa zammiluni, zammiluni. Tack över mig, tack över mig. Så Khadija gjorde vad? Inte ett ord. Hon täckte över honom tills han lugnat ner sig. Tills han har samlat sig. Tills han har stressen och oron och skräcken har lämnat honom. Och sen hon sa till honom, vad har hänt? Det här är också en fin egenskap. Ibland någon är uppjagad, någon är stressad, någon är rädd. Och sen du ska ha alla dina svar just då. Han är stressad, lämna han i fred några minuter. Låt han tänka, låt han samla sig. Det här är något vi kan dra lärdom av Khadija här. Radiyallahu anha. Hon lät han vara. Lät han lugna ner sig. Hon ska hamna i stress. Nej. Och det här är viktigt. Om en person är stressad, hamnar inte i hans stress. Speciellt när han kanske behöver dig som en lugnande person, en lugnande effekt i den stunden. Och speciellt när man är gift. Jag ska vara ärlig. Ibland när man är gift, du blir stressad. Din fru blir stressad med dig. Eller din fru är stressad, istället för att lugna ner henne, kom, sitt, ta ett glas vatten, ta det lugnt, andas. Sen när hon lugnat ner sig, du säger till henne, okej, vad är det som har hänt? Det är tvärtom. Du ska bli stressad med henne. Säg inte nu vad som hänt nu. Driver du med mig, vad är det som... Ja, kaos. Och en annan grej som också är viktigt att tänka på. Inshallah, när ni gifter er. Ibland, en person blir arg. Det händer. Alla människor blir arga. Om ens fru blir arg, du ska inte också bli arg. Och sitta och tjafsa. Utan tvärtom. Lugna ner henne. Hon kanske är arg över något annat. Det är kanske något som inte är hennes dag. Kanske barnen har gjort kaos med henne. Jag vet inte. Men vissa människor, hur kan du bli arg? Hur kan du skrika på mig? Hon är arg. Låt henne ta lugnt. Låt henne lugna ner sig. Sen prata med henne. För det ger ingenting om du ska flippa tillbaka bara. Och tvärtom. Mannen är arg, hans fru ska bli arg också. Hur kan du skrika på mig, hur kan du säga, hur kan... Nej, lugna ner honom, vad har hänt, ta det lugnt, andas, sätt dig. Här, ta en kopp te, chilla till dig. Sen, varför blev du arg? Och det här är ett råd som Abu Darda gav hans fru när de gifte sig. Abu Darda radiyallahu anhu, den kända följeslagaren. Han sa, om jag blir arg, lugna ner mig. Och om du blir arg, jag kommer lugna ner dig. Om vi ska båda bli arga hela tiden, det här... Vårt äktenskap, det kommer inte hålla. Det kommer inte hålla i längden. Varje gång jag blir arg, du blir arg. Man kommer gå ut i huset hela tiden och vara arg. Det går inte. Så i alla fall, hon lugnade ner honom. Men det är exakt som han sa. Zemmelun är här, ta det täcke. Inga problem. Sen när han lugnade ner sig, hon sa till honom, vad är det som hände? Han berättade för henne. Och han sa, Wallahi ya Khadija, laqad khashitu ala nafsi. Jag blev rädd om mig. Jag blev rädd för mitt liv. Vad är det som händer? Har jag blivit galen? Är det någon som är ute efter mig? Hallucinerar jag? Vad är det som händer? لقد خشيت على نفسي.
jag är rädd för mig. Eller jag är rädd för mig själv. Så hon sa vad? Hon sa sina kända ord. Kalla wallah la yukhzik Allahu abada. Nej vid Allah, Allah kommer aldrig förödmjuka dig. Eller svika dig. Varför? Hon sa innaka la tasilu ar-rahim wa tahmilu al-kal wa tuksibu al-ma'dum wa tuqri ad-dayf wa tu'inu ala nawa'ib al-haq. Hon började nämna hans fina egenskaper, att du är en som bevarar släktband och du hjälper till, och den som inte har något du ger honom, och allt som är haq, tu'inu ala nawa'ib al-haq, allt som är bra sak, en sann sak att göra, du gör. طيب, här vi kan ta med oss en till lärdom, och hela den här serien handlar bara om lärdomar för oss. Vad kan vi lära oss? Att Khadija radiyallahu anha med hennes fitra förstod en viktig sak. Att en person som är god, Allah sviker inte den personen. En person som är god, som är snäll, omtänksam, trevlig, har ett fint hjärta, är uppriktig, Allah sviker inte en sån person. Varför? För det var det hon sa. Hon sa, du gör det här, hur ska Allah svika dig? Det går inte. Och en annan sak. Det här ger oss en inblick i profeten sallallahu alaihi wasallams karaktär och varför det är omöjligt att han ska hitta på Quran min indi nafsi, det vill säga komma med Quranen från sig själv och säga att det här är från Allah. Hiraqal, jag har sagt det här för många gånger igen, jag säger det en gång till. Hiraqal, när Abu Sufyan frågades av Hiraqal, som var romarrikets ledare på den tiden, att berätta lite om profeten sallallahu alaihi wasallam. Han sa, är han sann? Har ni någonsin hört han ljuga? Vad sa han? Nej. Han sa en väldigt fin grej. Han sa, ma kana li yad'a al-kadhiba fi hadith an-nas thumma yadhhab yakdhibu 'ala Allah. Omöjligt att en person som inte undviker att ljuga om andra människor ska sen från ingenstans börja ljuga om Allah subhanahu wa ta'ala. En person som profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam med hans karaktär, och det här är viktigt, ett av de största bevisen att profeten sallallahu alaihi wasallam är en sann profet är att vi tittar på hans karaktär, hans sanningsenlighet, att han aldrig ljög, att han var en god människa även i hemlighet. Alltså det var inte profeten sallallahu alaihi wasallam, det var inte så att framför människor när han smilade och så vidare, sen när han, för att ibland om det är en fasad, det här är om det är en fasad, då någon gång det måste brytas. Oftast den bryts hemma, eller? En person kan inte vara falsk hela tiden 24/7, det är omöjligt. Någon gång fasaden måste spricka. طيب. Och det här är viktigt, för att ibland folk också här i orten, när man fasad, de är jättefyr, akhi, barakallah, fick så, sen du hör hemma han har gjort kaos. Fasaden spricker. Man måste jobba på sig själv. Så vi, hur vet vi att fasaden spricker, att vi kollar hemma? Okej, vad säger hans tjänare om honom, som tjänade honom i 10 år? Han sa aldrig ett ont ord till mig, sa Anas radiyallahu anhu. Ma sabbani. Han sa, han förtalade aldrig mig. Sa aldrig, varför har du gjort en så här? Han sa, lam yaqul li liman sana'ta kadha. Varför har du gjort så här, sa Anas radiyallahu anhu. Aisha radiyallahu anhu, hon frågade som hans khuluq, och säger, kana khuluqul Qur'an. Det här ger oss svaret på vår fråga då. Han, så som han predikade till människor Qur'an, han levde i enlighet med det. Kana khuluqul Qur'an. Han säger till folk, gör si, han var den första som gjorde så. Hatta hans nattbön. Om han skulle vara en falsk profet, skulle han trötta ut sig själv på natten när ändå ingen ser? Aisha vaknar av en slump och ser honom. Hon säger till honom, varför dyrkar Allah har förlåtit dig. Titta, Allah har förlåtit dig dina kommande synder och dina tidigare synder. Förlåtna. Varför tröttar du ut dig själv? Så även om han skulle... Khalas, han är klar. Han är förlåten också. De skulle inte ifrågasätta honom. Men han är en sann profet. Han säger till henne vad? Afala akunu abdan shakura. Ska inte vara en tacksam tjänare. Det här är på riktigt. Så det här var hennes svar till profeten sallallahu alaihi wasallam. Och sen hon går med honom till vem? Waraqa ibn Nawfal. Vi har pratat lite om Waraqa ibn Nawfal innan, att han var en från Quraysh, han var en släkting, och sen han blev en kristen man. طيب.
Så hon går till honom och hon sa Isma' min ibn akhik, lyssna från din kusin. Yani, jag går inte alla kusiner. Vi behöver inte gå in på exakt hur de är kusiner. Så han berättade för honom vad som hade hänt. Och han sa هذا الناموس الذي نزل نزل الله على موسى. Det här är samma budskap, det här är samma person, det här är samma individ som kom med budskapet till Musa alayhi salam. Sen vad säger han? Han säger ya laytani fiha jad'a. Jag önskade att jag var ung. Jag önskade att jag var jad'a, jag var ung igen. Varför? För jag skulle vara där och stötta dig när ditt folk slänger ut dig från din stad. Och då profeten sallallahu alaihi wasallam säger stopp. Alla mukhrijia, hon kommer att kasta ut mig. Varför ska de kasta ut mig för? Vad har jag gjort? Han sa till honom en sak som jag vill att ni alla bär med er. Och det är han sa att en person har inte kommit med något som du kommer att komma med illa udia, förutom att folk visar förakt till honom. Så bli inte chockade ibland när ni ser islamofobi. Bli inte chockade när folk ser ner på er bön eller tycker ni är löjliga för att ni dyrkar Allah eller tycker ni är löjliga för att ni inte dricker vatten under Ramadan. Det är inget konstigt. Det är inget nytt. Profeten sallallahu alaihi wasallam och hans föreslagare har gått igenom värre. De har gått igenom tider, de har inte kunnat säga la ilaha illallah i fred. Folk som följer islam kommer att prövas. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. الله سبحانه وتعالى سير سورة العنكبوت أحسب الناس تو من يخور أن يتركوا أنتم كلام الناس يفرد بارا فرات ما سكت آمنا فيترور وهم لا يفتنون أنتم كنت برافس برافلين كم مليفت أوكي بتر دا دو آر دستو مير برافس دو دينت تفرتون أعظم الناس بلاء الأنبياء ثم الأمثل فالأمثل. De med störst prövningar i livet är profeterna. Och sen de som är bäst som kommer efter dem och de som kommer efter dem. Och vi har redan gått igenom i den här moskén profeternas prövningar. Ayyub alayhi salam, Ibrahim alayhi salam och vilken prövning han genomgick med sin pappa. Musa alayhi salam och hans prövning med Fir'aun. Isa alayhi salam, alla profeterna och sändebuden. Gått igenom prövningar. Och Allah berättar om deras historier i Qur'an. Varför? وَكَذَلِكَ نَقُصُّ عَلَيْكَ مِنْ أَنْبَاءِ الرُّسُلِ مَا نُثَبِّتُ بِهِ فُؤَادَكَ. Så att vi kan stabilisera ditt hjärta. Så att ditt hjärta kan finna ro och stadfasthet och lugn. Det är därför Allah subhanahu wa ta'ala berättar om de här berättelserna i Qur'an. Så att vi kan ta lärdomar. Vi kan känna tröst. Vi kan känna ett lugn. Vi kan finna ro. Vi kan tänka, alhamdulillah, profeterna hade det också dåligt. Och om jag är på deras väg, det här kommer också ske. Så det är viktigt att ha det i åtanke. Men vad hände med Waraqa radiyallahu anhu? Han dog innan profeten sallallahu alaihi wasallam kunde få nästa del av budskapet. Thumma lam yanshab Waraqa an tuwfiya wa fatara al-wahy. Att kort efteråt så dog Waraqa, för Waraqa var en väldigt gammal man. Men profeten sallallahu alaihi wasallam har faktiskt bekräftat i en autentisk hadith att han är i paradiset. Varför? För han trodde på profeten sallallahu alaihi wasallam. Men de kanske säger, men han var inte sändebud då, utan budskapet skulle komma sen. Inga problem. Han trodde på honom med det som var obligatoriskt där och då. Det som var obligatoriskt där och då var vad? Du kommer att bli en profet. Khalas, jag tror på dig. Och han har ju visat och indikerat på att han ska följa honom. Ya laytani kuntu fiha jad'a. Jag önskar jag var ung så att jag kunde följa dig. Och därför profeten sallallahu alaihi wasallam skulle senare berätta i senare liv att han är i paradiset. Wa fatara al-wahy, sen det skedde en paus när det kommer till uppenbarelsen. Det dog ut. Hur länge? De lärde har lite olika åsikter. Vissa har dragit det väldigt långt och säger det var en paus på ungefär 2,5 år. Men många lärde säger det här stämmer inte, bland annat Ibn Kathir och andra. Och vissa lärda har gjort det mycket betydligt kortare än så. Vissa några dagar, någon sa någon månad, någon vecka. Al-muhim, det som vi bryr oss om är att det tog en kort paus. Tayyib. Varför pausades? Jag frågar er, varför pausades? Ha.
Du är den enda som skriver här, min bror. Åtminstone, kasta in någonting. Vad tror du? Du har aldrig tog chansar. Jag vet inte vad jag ska chansa på. Varför blev det en paus i uppenbarelsen? Varför blev det en paus när att profeten sallallahu alaihi wasallam fick först en vers och sen det stod slut? Ha? Han var chockad, okej, sen? Du är på rätt spår. Ha? Ah! Han var chockad, så han behövde tid att samla sig och förstå vad som har hänt och smälta allt det här. Som vi sa innan. Sanulqi alayka qawlan thaqila, ett tungt ord ska vi räcka över till dig. Det här behöver tid att smälta och verkligen komma till grepp med det här. Och sen, efter att man har smält det, nu han ska längta till det. Och därför det nämns att han började gå tillbaka till Ghar Hira. Han började gå tillbaka dit. Kolla, han kommer ingen komma tillbaka eller inte. Så nu, han går tillbaka några gånger. En dag han säger, det här är efteråt han berättar själv, profeten sallallahu alaihi wasallam i hadithen som rapporteras av Jabir radiyallahu anhu. Han sa, bainama huwa nazil dhata yawm idh sami'a sawtan min as-sama'. Han sa, en dag när jag var på väg ner, jag hör en röst från himlen. Fa'idha jibrilun, det är Jibril. Fi surati allati khalaqa Allahu alaihi azza wa jalla. I den formen, den skepnaden Allah subhanahu wa ta'ala har skapat Jibril i. Allahu akbar. Han sa, han täckte hela horisonten. Och vissa riwayat nämner att han satt på en tron i himlen. Som täckte hela, och han täckte hela horisonten. Och han nämnde att han hade 600 vingar. Och att det föll ner från vingarna. Al-durr wal-yaqut. Pärlor och rubiner. Det här var Jibril. Aminul Wahi. Den personen som Allah subhanahu wa ta'ala har anförtrott uppenbarelsen till. Och därför Allah subhanahu wa ta'ala säger i Quran vad? Man kana aduwan li Jibril, fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idhnillah. Den som är fiende till Jibril ska veta att Jibril som har sänt ner budskapet till dig på ditt hjärta. Och han har många namn Jibril. Han kallas för Jibril. Vissa säger Jibrail, helt okej. Vissa säger Ar-Ruh, Ruh al-Qudus. Ruh al-Amin, nazala bihi Ruh al-Amin ala qalbika litakuna min al-mundirin. Som det nämns i en av verserna i Koran. Så han såg honom och profeten sallallahu alaihi wa sallam blev skrämd. För nu, inte nog med att han har sett Jibril igen. Han ser honom med den formen Allah subhanahu wa ta'ala skapat honom i. Så han flyr hem och han säger dethiruni, dethiruni, täck över mig, täck över mig, en gång till. Och Khadija gör samma sak, täcker över honom. Och nu, Allah subhanahu wa ta'ala uppenbarar första delen av surat al-Mudathir. Ja ayyuha al-Mudathir, qum fa andir wa rabbaka fa kabbir wa thiyabaka fa tahhir wa rujsa fa hajur. Du som är insvept, ställ dig upp och vana och högakta din herre, kabbir. Och rena dina kläder. وَالْرُجْزَ فَهْجُرْ. Och undvik الرُجْز. Allah subhanahu wa ta'ala säger يَا أَيُّهَا الْمُدَّثِّرْ. Du som är insvept. Det här är för att profeten sallallahu alaihi wa sallam svepte in sig. Eller han bad om att bli insvept och därför var han undertäckad. قُمْ فَأَنْدِرْ. Ställ dig upp på vana. Och de lärde säger med den här versen. Han blev ett sändebud. Första versen, han var en profet, för nu han har fått en uppenbarelse. Men han har inte fått något slags uppdrag ännu. Nu, kom för änder. Ställ dig upp på vana. Warabbaka fakabbir. Och upphöj. Och gör ta'zim, det vill säga. Säg att din herre är störst. Högakta din herre. Wa thiyabaka fatahir. Och rena dina kläder. Vad betyder rena dina kläder här? Vissa lärare har sagt att rena dina kläder från synder. Och vissa lägger till kyrk i form av att den är den största synden. Så först och främst rena dina kläder från kyrk och alla andra synder.
Och vissa lärare säger, nej men det betyder rena dina kläder, det vill säga rena kläderna som du har på dig. Ha på dig rena och fina kläder som utan najasa. Och vissa säger, kläder är istället en symbolik för hjärtat, det vill säga rena ditt hjärta. Och Imam al-Sa'di rahimahullah säger att alla de här betydelserna kan stämma. Det finns inget som säger att den här är rätt, den här är fel. Och det här betyder inte att profeten sallallahu alaihi wasallam gick runt och gjorde kyrk. Vi har redan sagt att han aldrig begått kyrk i sitt liv, även innan han var profet. Och inte heller att han gick runt med orena kläder. Men ibland kan påbudet komma för att betona hur viktigt det är. طيب والرجز فهجر الرجز ابن عباس رحمه الله رضي الله عنه ورحمه han säger i الرجز هي الاصنام الرجز är statyer och avgudar. الرجز är statyerna och avgudar. Det vill säga undvik dem, närma inte dig dem, bojkotta dem. ولا تمنن تستكثر. Och påminn inte om människor om det du har gett dem eller det du har underlättat för dem och så vidare så att du kan få mer. Det här är viktigt. Det här var profeterna. De bad aldrig någon om något. La as'alukum alayhi malan in ajriya illa ala Allah. Jag ber inte er om pengar. Min belöning ligger endast hos Allah subhanahu wa ta'ala. Och därför profeten sallallahu alaihi wasallam hatta az-zakat, till och med zakat tog han inte. Det var förbjudet för honom och al-Hashim och hans familj, hushållet. Hans familjs hushåll. Ingen av dem fick ta zakat. Och därför det nämns att en gång han såg en dadel, han sa, jag skulle ha ätit den om jag var inte orolig över att det är från sadaqa. Det är från den zakat som har samlats, en bit dadel har ramlat. Så profeten sallallahu alaihi wasallam tog ingenting och krävde heller ingenting för sin da'wa. Utan det är för Allahs skull bara. Sen en verserna som sändes kort efter det från surat al-Muzammil, Allah subhanahu wa ta'ala säger till honom, ja ayyuha al-Muzammil, du som är insvämt, qum al-layla illa qalila, ställ dig upp och be under natten förutom lite, nisfahu, be halva natten, aw anqus minhu qalila, eller lite mindre än halva natten, aw zid alayh, eller lägg till lite, wa rattil al-Qur'an tartila, och recitera Qur'anen med en korrekt tartil, inna sanulqi alayka qawlan thaqila, vi kommer att uppenbara ett tungt ord, vi kommer att räcka över ett tungt ord till dig. طيب. Vissa av dem lärda säger, varför påbjuds profeten sallallahu alaihi wasallam, varför beordrats han att dyrka Allah och be? För att det är något som underlättar det uppdraget han står inför. Det är något som underlättar det uppdraget han står inför. Han förbereder sig till att kalla människor till islam, att få människor att dyrka endast Allah, genom att ett själv dyrka Allah och finna kraft i det, finna styrka i det. Nu, som vissa lärde sig, nu kallas tiden för vila är över. Nu är det ett sändebud. Så nu ska du ställa dig upp och varna människor. فَقَدْ مَضَى وَقْتُ النَّوْمِ وَالرَّحَةِ. Kallas tiden för sömn och vila är slut. طيب, vi kommer ta upp lite punkter till. En punkt är det man kallar maratib al-wahi, för det kommer vi behöva lite senare. Maratib al-wahi handlar om de olika formerna av uppenbarelse som kommer till profeten sallallahu alaihi wasallam. För profeten sallallahu alaihi wasallam fick uppenbarelsen på lite olika sätt. Ett av dem är ar-ru'ya as-sadiqa, sandrömmar. Vi sa innan det här är en form av uppenbarelse och profeten sallallahu alaihi wasallam fick det här i hur många månader? Sex månader. Barakallahu fik. Sex månader innan han Jibril kom till honom. Det andra är det som ingen inspirerar honom med, det vill säga i hjärtat. Och det här nämns, den här formen nämns i en autentisk hadith där profeten sallallahu alaihi wasallam säger inna ruh al-qudus nafata fi ru'i an la tamut nafsun hatta tastakmila rizqaha. Att ruh al-qudus, vem är ruh al-qudus? Jibril alaihi salam har precis inspirerat mig, på något sätt kastat in i mitt hjärta att en khal kommer inte att ta, att en själ kommer inte att dö förrän att den har fullbordat sin risk. Det som har blivit förutbestämt för den. Fattakullaha wa ajminu fi talab. Så frukta Allah och sök risken på ett bra sätt. Wa la yahmilannakum istibta'u risqi an tatlubuhu bima'siyatillah.
Och låt inte att risken förtjänas. Få er att söka risk med något sätt som är haram. فَإِنَّمَا عِنْدَ اللَّهِ لَا يُنَالُ إِلَّا بِطَاعَتِهِ. För att det som finns hos Allah subhanahu wa ta'ala får man inte förutom genom att lyda honom. Den här hadithen är en jätteviktig hadith. Och den visar oss att oavsett vad du gör i livet, den risk som är förutbestämd för dig är förutbestämd för dig. Det handlar bara om att du som människa, du som individ ska söka den antingen med halal medel eller haram medel. Halal medel, Allah belönar dig. Haram medel, Allah straffar dig. Eller du begår en synd för det. Men det är skrivet. Och därför säger profeten sallallahu alaihi wasallam, fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Så frukta Allah och sök risk på ett korrekt sätt, på ett halal sätt, på ett lagligt sätt. Oavsett vad du får, den inkomsten, om du skulle få 30 000, låt oss säga den här månaden du ska få 30 000, spelar ingen roll om du hade jobbat för det eller stulit en bil eller begått vissa brott eller det ena eller det andra, du skulle ändå fått samma summa. Så varför söker man risk via haram sätt? Om man verkligen, verkligen tror på ödet, om man verkligen, verkligen tror på det som är förutbestämt, khalas, då är det skrivet det du ska få. Det handlar bara om när du ska få det, och vi säger inte heller att du ska bara sitta hemma då. Vet du vad Sadiq sa faktiskt? Min risk är skriven, jag behöver inte gå ut genom dörren, grabbar. Nej, det är inte så jag menar. Profeten sallallahu alaihi wasallam har sagt en annan hadith, لو أنكم تتوكلون على الله حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير. Om ni hade sann tawakkul till Allah subhanahu wa ta'ala, så hade han försörjt er precis som han försörjer fåglarna. Tagdu khimasan wa taruhu bitana. Den lämnar boet på morgonen hungrig och den kommer tillbaka med. Vem är det som försörjer? Allah. Men den gör någonting också. Fågeln sitter inte bara i boet och säger Allah kommer ge mig, då kommer landa maskar i mitt bo. Nej. Och precis lika löjligt blir det om man ska säga jag ska inte gå ut för att min lön kommer komma till mig när jag är hemma. Nej. Den är skriven men du är också ålagd att söka den. Och du är ålagd att söka den på det sätt som Allah subhanahu wa ta'ala sagt är halal. Ingenting annat. Så det här var den andra i alla fall. Den tredje är att profeten sallallahu alaihi wasallam, ingen kunde komma till honom i skepnaden av en person. Vem kan ge mig ett exempel på det här? Ha. Profeten sa att en ängel kunde komma till profeten sallallahu alaihi wasallam i skepnaden av en människa för att uppenbara för honom någonting. Ha. Hadith Jibril, en känd hadith. En känd hadith Jibril att han kom till profeten sallallahu alaihi wasallam. Men man kan säga, men det där, det är inte Quran. Hur svarar du? Ja, ah, du är nära. Du, som jag sa, du är fortfarande uppenbarelse. Okej, okay, den här kategorin hamnar då under vad? Nej. Uppenbarelse, okej. Okay. Va? Wahi, men vilken form av wahi? Hadith, sunna, exakt. Och det här är viktigt. För att sunna är en form av uppenbarelse. كان ثم في صف تابعين من كان جبريل ينزل على النبي صلى الله عليه وسلم بالسنه كما كان ينزل عليه بالقران جبريل بكده كومتي بروفيت صلى الله عليه وسلم بالسنه ثم مبارسه بريسيز ما كنت كومتي بروفيت صلى الله عليه وسلم بالقران ثم مبارسه وافدها بكده وافد بايليت هو المثال فرد بيسا منو خور سيد مي بتفوت يا فلي برا قران فلي السنه يا فلي برا قران سنه. Jag vet inte. Men Koran, alla verser, jag tror på dem. Det finns sådana här människor. Jag har träffat en del. Okej? Okay? Och den här hadithen blir då viktig för att nu Jibril träffar profeten sallallahu alaihi wasallam. Och han läser inte upp någon vers. Den här hadithen kallas sen vad? Sunnah. Sunnans moder, för den samlar hela islam. Och det visar också att sunna är en form av uppenbarelse, precis som Koran är en form av uppenbarelse. Och det finns jättemånga exempel på den här. Nummer fyra. Det var att profeten sallallahu alaihi wasallam kunde få eller höra som en ringande klocka.
Och han sa den här formen var den svåraste för honom. Den här formen, när han hörde som en ringande klocka, var den svåraste för honom. Så att han hamnade i någon form av tillstånd där han hör en ringande klocka och han får att ängeln uppenbarar det som ska uppenbaras till honom, och den är så jobbig att han till och med svettas. Och Aisha radiyallahu anha nämner att den här formen kunde vara så svår att man kunde se honom svettas och bli röd i ansiktet även om det var en dag i vintern. Och vintern i Medina kan vara väldigt kall. Det kan vara väldigt kall, men ändå han blev väldigt varm. Och den här finns det ganska många exempel på. Ett exempel är när surat al-An'am sändes ned och kamelen han var på blev väldigt tung, han var nära att bryta den. En gång han fick den här formen av uppenbarelse och Jabir radiyallahu anhu, han hade sitt lår på Jabirs lår. Och Jabir sa att det kändes som att mitt lårben skulle knäckas. Och det femte är att han kunde se ängeln i den formen som Allah subhanahu wa ta'ala skapade honom i. Hur många tillfällen har vi här? Hur många gånger såg profeten sallallahu alaihi wasallam ängeln i den skepnaden Allah skapat ängeln i? Två. När? Ha? Al-Isra och Al-Mi'raj. Och när inte första wahy. När han träffade Jibril för andra gången. De gångerna är de enda gångerna vi har bekräftat att han har sett Jibril alaihi salam i den skepnaden Allah subhanahu wa ta'ala skapade honom i. Nummer 6 är det Allah subhanahu wa ta'ala uppenbarat för profeten sallallahu alaihi wa sallam utan att ängeln har kommit ner med det. Och nummer 7 är att Allah subhanahu wa ta'ala tilltalar ängeln, eller förlåt, tilltalar profeten sallallahu alaihi wa sallam direkt. Här man kan säga att de här två går in i varandra lite. För att när Allah uppenbarar något till profeten sallallahu alaihi wa sallam utan ängeln som ett medium, då blir det automatiskt att Allah talar med profeten sallallahu alaihi wa sallam. Och här, det exemplet vi har här är vad? Isra. Vad hände där? Bönen. När han fick befallningen av att be. Och subhanallah grabbar. Den enda handlingen, det enda dyrkansmomentet profeten sallallahu alaihi wa sallam kallades hela vägen upp till himlen är bönen. Finns ingen annan handling. Zaka på jorden. Fastan på jorden. Hajj på jorden. Att vara god med alla de här goda handlingarna ni ser i Koran och Sunnan. Profeten sallallahu alaihi wa sallam fick dem när han befann sig på jorden. När det gällde bönen, Allah subhanahu wa ta'ala bestämde att profeten sallallahu alaihi wa sallam skulle ta, och vi kommer komma till inshallah den här mirakulösa resan från Mekka till Beit al-Maqdis, Masjid al-Aqsa, och därifrån upp till himlen. För att Allah subhanahu wa ta'ala skulle direkt befalla honom och hans umma att de skulle be de fem bönerna. Vissa lägger till en. Och det är baserat på om profeten sallallahu alaihi wa sallam har sett Allah eller inte. Och många lärda säger att profeten sallallahu alaihi wa sallam inte har sett Allah, så den rör inte oss så mycket. Varför? För profeten sallallahu alaihi wa sallam har själv sagt Nurun anna ara. Nurun anna ara. Det var bara ljus. Så hur skulle jag kunna se något? Men betyder det här att vi inte ser på Allah subhanahu wa ta'ala i domedagen? Ha? Ja, vad säger de egypter? Vi kommer se Allah subhanahu wa ta'ala. Vi kommer se. Det här är en fundamental princip i Ahl Sunnas troslära. Det här är något vi måste kunna som vatten. Att vi kommer se Allah på domedagen. Det här blir med ett bevis. En viktig grej när det kommer till Ahl Sunnas troslära är att vi, det vill säga våra lärda i Ahl Sunna, undersöker bevisen för att sen bilda en troslära om dem. Så varje troslära vi säger här måste ha ett bevis i Koran och Sunna. Jag kommer. Och därför jag säger det, för att det är bra att veta trosläran, det vill säga principen, tillsammans med beviset. Jag kan inte komma och säga att det här är något som är Ahl-Sunnas troslära, sen säger jag, vad är beviset? Wallah, jag vet inte. Nej, det går inte. Om vi säger att det här är Ahl-Sunnas troslära, då måste det finnas någon form av bevis för det, antingen i Koranen eller Sunna, eller hur? Tack, vad är beviset? Vad sa du, broder? Förlåt. Att
Det finns olika verser. Jag vet inte vilken du tänker på, men det finns den första. Vad tänkte du säga? Ingen annan? Det finns en hadith som nämner att de kommer titta på Allah subhanahu wa ta'alas ansikte varje jumma. Det nämns. Sen finns det också i versen i surat al-Qiyam, وَجُوهٌ يَوْمَئِذٍ نَاظِرَ إِلَى رَبِّهَا نَاظِرَ. Att på den dagen kommer ansiktena vara upplysta, de kommer att titta på sin Herre. Och i surat Yunus, Allah säger لِلَّذِينَ أَحْسَنُ الْحُسْنَ وَزِيَادَ. Till de som har gjort al-husna, förlåt, till de som har gjort gott, الَّذِينَ أَحْسَنُ, kommer att få al-husna, det goda, وَزِيَادَ, och mer. Och i en hadith i Sahih Muslim, profeten sallallahu alaihi wasallam tolkar al-ziyada med att titta på Allahs ansikte. Att titta på Allahs ansikte. Hiya nadhru ila wajhi Allah. Och den här hadithen finns vart? I Sahih Muslim. Och en annan hadith, profeten sallallahu alaihi wasallam har sagt att innakum tarawna rabbakum yawm al-qiyamati kama tarawna al-qamar laylat al-badri la tadamuna fi ru'yatihi. Att ni kommer se er Herre på domedagen precis som ni ser månen när det är fullmåne, det vill säga vid natten när det är fullmåne. Ni kommer inte behöva trängas om att se Allah subhanahu wa ta'ala, precis som ni inte trängs när ni tittar på fullmånen. Så det där är det sunnaste troslära när det kommer till att se Allah på domedagen. En grej, sista grejen inshallah, och det är en grej som händer under tiden eller när profeten sallallahu alaihi wa sallam för första gången uppenbarelse, och vissa lärde sig lite innan det, och det är att himlarna skyddas. Och anna i surat al-jinn, Allah subhanahu wa ta'ala berättar att jinnerna säger vad? Wa anna lamasna as-samaa'a fawajadnaaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba. Att vi försökte nå himlen för att utforska dess hemligheter, men där fann vi mäktiga väktare och flammor av eld. Nu himlen var stängd. Och de berättar och säger وَأَنَّا كُنَّا نَقَعُدُ مِنْهَا مَقَاعِدَ لِلسَّمْعِ فَمَنْ يَسْتَمِعِ الْآنَ يَجِدَ لَهُ شَهَابَ الرَّسَدَ. Och vi försökte komma till de platser där vi brukade lyssna. Lyssna på vad? Lyssna på nyheterna som sägs i himlarna om det som ska hända i jorden. Varför? För profeten sallallahu alaihi wa sallam har berättat en autentisk hadith att jinnerna klättrar på varandra för att nå himlen. Och när de når himlen, vad händer? De hör något om det som ska hända i jorden, något som ska ske i jorden som håller på att diskuteras i himlen kanske. Och ibland hör de mycket och ibland hör de ingenting och ibland hör de en del. Och sen det kastas på dem eld, flammor av eld, klot av eld. Så att de ska gå ner och då de ramlar ner. Vad gör de sen då? De säger, de träffar sina spåmän och de samarbetar med, för alla spåmän vi vet, spåmän och de här sakerna som inte har en grund i islam och vi tror inte på dem. Men vi vet ändå att de kan ha rätt ibland. Varför har de rätt här? Varför? För att de samarbetar med jinner. Och de, egentligen det de gör är att de dyrkar jinnerna som sen berättar till dem vissa saker. Så de hör det här, de kommer ner med det, de säger okej, exempelvis det här kommer hända den här dagen. Så det här stämmer. Profeten sallallahu alaihi wa sallam säger vad? فَيَكْذِبُونَ مَعَهَا مِئَةَ كَذْبًا. Men de lägger till 100 lögner. 100 lögner lägger de till. Så den en grej, och det här är det som lurar folk. En grej stämmer, 100 grejer är lögn. Och eftersom att den här grejen är sann, de tänker khalas. Det betyder den här killen, han är äkta. Han kan sin grej. Han vet vad han snackar om. Han sa att det här skulle hända. Han sa att min katt skulle dö 15 mars 2022. Och den dog 15 mars 2022. Subhanallah. Jag måste tro på honom. Nej. Det här är inte sant. De dyrkar jinner. De dyrkar shayatin. Och det här leder till att de delar med sig den här informationen. Men när profeten sallallahu alaihi wa sallam skickades, det här var slut. Och därför säger han vad? وَأَنَّا كُنَّا نَقْعُدُ مِنْهَا مَقَاعِدَ لِلسَّمْعِ. Vi brukade sitta på vissa platser och lyssna. Men nu den som försöker sig på det enda kommer hitta en flamma av klot. En klot av flamma. Eldklot. Varför? För att nu man vill inte att spåmän ska ha tillgång till samma information som profeten sallallahu alaihi wasallam har.
Så att de sen lurar människorna. Och människorna inte ska veta vad ska de tro på. Ska de tro på spåmannen eller ska de tro på profeten sallallahu alaihi wasallam. Så därför min hikmah till Allah med Allahs visdom. Väktarna blev mer. Och nu kunde de inte ha tillgång till nyheterna som skulle komma från himlen. Khalas, vi avrundar här. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.